Så id Softwares första helt nya spel på väldigt länge till slut här. Rage var under utveckling under en så lång tid och känns rent estetiskt inte lika fräscht i ett spelklimat efter både Fallout 3 och Borderlands. Men det är egentligen helt fel att jämföra, för Rage är till stor del en helt annan varelse. Du spelar som en av de utvalda att överleva en enorm katastrof och har legat i djup sömn fram tills nu. Du vaknar upp i en trasig värld där en meteor på något vis lyckats skapa en massa supermutanter. Fråga mig inte hur. Innan du ens hunnit ta 10 steg i det fria blir du överfallen av ett gäng av dessa meteormutanter, men blir räddad av... Hey you! Over here! John Goodman. Och han tar dig till sitt lilla samhälle och axlar genast rollen som Rage-version av Tom Nook med ditt eget liv som valuta. Du skickas ut på äventyr där du får utforska världen, även om spelets första timmar känns en aning sega. Det är inte förrän 4 timmar in som det verkligen börjar hända saker, och då skiten, som man brukar säga, blir verklig. Det är viktigt att veta att Rage inte är ett Fallout 3 eller ens ett Borderlands. Om du är ute efter tunga rollspelsmoment i öppna världar eller en välberättad historia riskerar du att bli besviken. Om du däremot är beredd på att spelet är ett ganska linjärt och relativt hårt regisserat actionspel med racing och rollspelselement, då kan du mycket väl bli positivt överraskad. Du levlar inte upp, men kan bygga på dina vapen för att förbättra dem. Det finns även olika sorters ammunition för specifika fiender och situationer. Till exempel elektriska skott för fiender som står i vatten, EMP-ammunition för robotar eller en tillfredsställande förmågan att kunna få en av dina motståndare att mot sin vilja vända sig mot sina kompisar och explodera. Rage handlar med andra ord inte om menypysslande utan om striderna. Det är här som spelet verkligen lyser, och jag har aldrig mött en sån oförutsägbar artificiell intelligens förut. Fienderna har olika beteenden och medan vissa är defensiva rusar andra direkt mot dig, men sällan i en rak linje. De små väsande mutanterna hoppar från väggar till tak och över skrot. Det helt oförutsägbara rörelseschemat gör det ibland väldigt svårt att träffa, då en fiende när som helst kan göra en plötslig sväng till vänster. En strid är sällan den andra lik, och jag tror verkligen Rage lägger en mall för hur AI kommer bete sig i framtiden. Men en sak som besudlade upplevelsen var det faktum att det inte finns någon karta eller radar för spelets slutna områden. Det hände ofta att jag körde fast för att jag missade någon liten spak eller en dold stege, men det kan bara vara mitt kassa lokalsinne arbete. Det finns massor att göra i Rage för den som vill utforska. Det råder ingen brist på sidouppdrag, medan spelets bilkörning faktiskt är överraskande välgjort. Du kan lätt spela bort ett par timmar utan att sätta din fot utanför ett fordon, eller bara använda dem som transportmedel, det är helt upp till dig. Om du bara inte tror Rage ska vara något det inte är, finns här ett spel med underbar vapenkänsla, fantastiskt hektiska strider och en hel del sysselsättare med vid sidan av.